Hej och varmt välkomna till Frihetsnytt och det goda initiativet. Idag sitter jag här med en man som har författat ett antal böcker, varav den senaste heter Lösningen. Välkommen hit Tommy Ulmnäs. Tack så mycket för det. Som jag nämnde så har du författat en ny bok Lösningen och det är den vi ska prata om idag framför allt. Du har ju skrivit tre böcker till som är på samma tema, men det är lösningar vi ska fokusera oss på. På just idag. Men vill du bara kort berätta lite grann vem du är, Tommy? Ja, jag är stockholmare, född här mitt under andra världskriget och jag har sett ett annat Sverige än det vi har idag. Och jag är jurist och har jobbat i den offentliga sektorn i väldigt många år. Och jag bor i Dalarna för närvarande. Mm. Härligt, vackra Dalarna. Eh, till att börja med skulle jag bara vilja få din kommentar Tommy på en Novusundersökning som publicerades förra veckan. Den säger att 40 av socialdemokrater och miljöpartister vill förbjuda så kallat kränkande demonstrationer. Hur ser du på den utvecklingen Tommy? Ja det är en mycket farlig utveckling om vi skulle eh, gå på detta därför att eh, då rubbar vi innehållet i en av våra viktigaste grundlagar. Och här ska vi vara väldigt observanta på att vi inte ändrar detta. Men jag kan förstå att kommunister och socialdemokrater vill ändra detta. Därför att Det här är resultatet av det Sverige de själva har skapat. Mm. Ja, det var socialdemokrater och miljöpartister, förvisso. Ja, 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 miljöpartisten, icke att förglömma. Jag skulle vilja säga så här, om nu ska förtydliga det hela. Socialdemokrater, kommunister, som kallas för vänsterpartister idag, miljöpartister, liberaler och centerpartister, alla är lika skyldiga. Mm. Ja, som jag nämnde då så har det kommit ut med den här boken, lösningen. Men vad är det du presenterar en lösning på? Vilka problem fokuserar du på i den här boken? Ja, vi fokuserar på att vi måste börja tänka helt andra banor. Vi, alltså, svensken har manipulerats och indoktrinerats och duperats till att bli en helt annan varelse än hon egentligen ska vara. Hon är inte fri längre. Det finns massor av subversiva krafter som har plockat av oss vår, vår genuina eh, känsla för eh, det som är rätt och riktigt i landet. Moral och etik är som bortblåst. Eh, det, det, finns ingen, eh, gen, det finns ingen genuin uppfattning om vad som är rätt och fel längre utan det, det, allting svävar. I, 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 det flyter, liksom, det finns ingenting att stå på. Och Våra barn som vi uppfostrar i det här samhället och har gått i den här socialistiska, kommunistiska grundskolan i 50 år i det här landet. Vi talar om tre förlorade generationer eh, som nu också ska ta hand om den här massinvandringen som vi har fått in i det här landet och som de givetvis inte kommer att klara av. De människorna är i princip förlorade om vi inte kan få dem nu när de börjar bli lite äldre att tänka i andra banor. I skolan exempelvis, så måste vi återinföra kunskapskravet. Man plockade bort allt som heter kunskapskrav i den här flumskolan som startades i början på 70-talet. Kunskap var inte längre viktig, utan det som var viktigt det var att agitera revoltera, rumstera och, och, och till och med terrorisera om man ska överdriva lite. Det, var, det blev helt plötsligt okej okay att komma till skolan när man ville komma till skolan. Och, och Vad som skulle undervisas i klassrummet, det, det ska inte läraren bestämma. Det skulle eleverna bestämma. Och det har gått så långt så att eleverna idag ska sitta och betygsätta sina lärare. Vad jag menar i den här boken jag skriver, vi måste radikalt förändra allt detta. Vi måste tillbaka till det gamla hederliga 40-50-talet i det här landet. När ordning och reda och disciplin var det som styrde utbildningen av våra barn. Och, och lära dem att eh, det här måste du lära och det här måste du göra. Och Vi måste återinföra auktoriteten i skolan. Man ansåg på 70-talets början då att alla auktoriteter skulle plockas bort därför det var hämmande för barnens utveckling. Och Det är fullständigt åt fanders att man har gått på detta. Alltså. För ungar, om man, om man, Det fanns en, en undersökning bland gymnasieelever här i Stockholm för en 10-15 år sedan. Man frågade vad de mest saknade och ville ha tillbaka i skolan. och Det var ordning och reda. någon som kunde tala om för vad som gällde. Det säger gymnasieeleverna själva. Ja. Alltså måste vi återföra en skola till att bli en riktig skola som vi hade förr i världen. Så den här Flumskolan, kasta den på alltså. Men Där har vi ett, ett av problemen som, som du fokuserar på, det är skolan. Men vad har det med för problemställningar som du känner att du, du behöver hitta ja, det, det, det lösningar på? Det, det är så. Vi måste, vi må, Sverige måste återigen bli en självständig nation och det är vi ju inte idag. Alltså. Idag är det EU som sitter och styr nästan allt i det här landet. Så fort att en politiker gör någonting som inte svenska medborgare tycker om så skyller de på EU. Så vi ska om vi tar problemen nu så ska vi komma till dina lösningar alldeles strax. Men så EU, eh, skolan? EU, EU, vi ska ur EU omgående. Ja, vad har vi mer för problem? Och det, skolan måste omskapas eh, i, i sin helhet och tillbaka till den gamla hedliga skolan vi mm. hade tidigare. Och, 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 och Svensken måste börja ställa upp och stå för sina värderingar. Det man sitter hemma och skäller om vid köksbordet, det ska man gå ut på gator och torg och tala om. Och för alla människor i sin omgivning. Ställ, ställ dig upp igen och bli en, en svensk som står för dina åsikter och står för det, det du innerst inne tänker och, och när du ser det här eländet som häva. Och sen har vi ju trasat sönder väldigt mycket i det här landet. Vi har, vi har trasat sönder vårt jordbruk. Vi, vi kan inte försörja oss mer än till 30 procent. Vi måste återskapa ett jordbruk som gör att vi kan klara oss själva. Vi måste, och det har man börjat liten grann med, vi måste skapa ett försvar som gör att vi kan försvara oss. För Själva grundtanken med vår neutralitet, om vi ska kunna försvara själva tanken på att vara neutrala, det bygger på att vi har ett så kraftigt försvar att vi kan försvara oss själva. Mm. Och Det har man ryckt undan genom att man lade ner det svenska försvaret. Det måste alltså återuppbyggas. Hela vår infrastruktur är ju förstörd. Mm. Alltså, vi har ju lagt ner tusentals kilometer järnväg i det här landet. Nu när alla pratar om att vi ska vara miljövänliga och åka med järnväg. Det ska fraktas på, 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 på räls med el och så vidare. Vi måste ta tag i och bygga upp det här landet från grunden. Både rent fysiskt och mentalt. Just det, Sen vet jag att du också har tagit upp det här med att det är många människor som går osysselsatta. Och just den här centraliseringen av alla myndigheter och, och, och ja, departement och ja. så till Stockholm. Ja, ja, det är det jag kallar för syndromet. Allt som ska bestämmas och, och, och ordnas med det här landet det, det ska man sitta på knapp, med, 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 och trycka på knappar i Stockholm. Just den här centraliseringen och monopoliseringen av allting till några få orter i landet. Det har gjort att Sverige är enormt sårbart idag. Alltså. Och det, här, det här måste vi plocka bort, vi måste flytta ut ämbetsverk och departement från Stockholm. Placera dem överallt i hela landet. Det finns ingen som helst anledning varför de ska ligga i Stockholm allihopa. Du ska ja. få berätta mer om hur, hur det ska gå till om en, en, en liten, liten stund. Ja. Eh, men du har ju nämnt det här vi vet, tidigare om eh, att det inte finns något eh, tjänstemannansvar och så vidare. Men vad, bet, vad tror du det beror på att eh, missbruk av makt och skattemedel inte får några som helst konsekvenser i Sverige? För Oavsett vad du gör, så får du sitta kvar vid makten eller möjligtvis så blir du omplacerad till någon annan fin position. Hur kommer det sig? Ja därför att Det går inte att utkräva något ansvar längre. ansvaret togs bort 1976. och Det var meningen, därför att folk inte skulle ha möjlighet att klaga på vad myndigheterna gjorde på samma sätt som man gjort tidigare. Och Politikerna de tog ett steg tillbaka samtidigt och förklarade att vi har inget ministerstyre i det här landet. Utan, vi, får, vi, vi får alltså inte gå in i verksamheterna och tala om vad de ska göra och inte göra. Och det har man skapat ett moment 22. Det finns ingen som har något ansvar och ingen som man kan utkräva ansvar och ta något ansvar av. Det är meningen. Det är, det är utstuderat. Det ska vara så alltså. För har man ett sånt system då sitter man i skyddat bo och, och från medborgarnas krav på en annan ordning. Alltså. Mm. Så, så det är en agenda bakom det hela? Ja, från ja, de som ja, styr ja. Allt, och... allting som har gjort i det här landet de senaste 50 åren är en agenda bakom. Va? Och det här måste vi ändra, vi måste ta ifrån politikerna den här makten. Vi måste få in en författningsdomstol i det här landet. Mm. Som, som kan eh, åtala de här människorna som bär sig åt på det här viset som de gör i regering och riksdag. Vi har ju inte det. Vi har ett konstitutionsutskott som är ett spel för galleriet. bara. Det måste plockas bort. Lägg ner konstitutionsutskottet omgående. Och alla de andra de här, eh, ombudsmännen Vi har justitieombudsmannen och, och eh, distriks, vad heter det? Diskrimineringsombudsmannen och allt vad de heter. Det är bara tandlösa tigrar. alltihopa. Riv ner skiten med en gång och, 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 och skapa någonting helt annat. Alltså. Mm. Ja. Du har ju haft ett långt arbetsliv inom kommun. Ja. Du har ju jobbat som kommunjurist i 30 eller 35 år. 35, ja. mm. Hur ser du att möjligheterna att få uttrycka sig fritt har utvecklats i Sverige under de senaste 30 åren? Ja, endast de med rätt åsikter har yttrandefrihet har i Sverige idag, Vi lever i en diktatur, De har dikterat för svenska folket vad vi får tycka och inte tycka. Och I det sammanhanget så måste vi skapa något helt annat. Jag har varit inne på det tidigare i en av mina första böcker. Där att vi, vi kanske måste skapa en helt ny tv-kanal, en rikstäckande tv-kanal som likt Svensk, eh, Sveriges Radio och TV har samma spridningsområde, samma styrka och så vidare. Vi måste se till så att journalister inte kan arbeta på det sätt som de har gjort under många år. En journalist kan begå vilka med rättsövergrepp som helst mot medborgarna och blir nästan aldrig åtalad. Justitiekanslern som ska göra det här, det är väldigt sällan. Vi måste ändra på förutsättningarna när det gäller att agera mot människor som hela tiden skadar oss. Och Det kan vi göra genom att vi stiftar andra lagar och, och vi skrotar vissa lagar och vi lägger ner vissa departement och ämbetsverk. Mm. Jag hade i, i jag tror det var i den andra boken, här Receptbok för svensk nytänkande, där jag vill inrätta ett avregleringsverk som ska syssla 24 timmar om dygnet med att lägga ner massa ämbetsverk och departement, och myndigheter och organisationer. Så att vi blir av med hundratusentals pappersvändare som sitter och gör ingenting. De kan gå ut i skogen och börja jobba istället. De nytta. Det, det är en av lösningarna. Ja, göra nytta. Ja. Ja. Berätta hur de andra lösningarna ser ut på de här problemen du var inne på förut, Tommy. Vad, vad är det du berättar i din bok om Exempelvis det här med att sätta folk i arbete. Och... Ja, det är ju så att det, idag är det ju... Om, om vi nu bara tittar på de som har kommit hit under de senaste 30 åren. Det är ju tre miljoner människor från andra kontinenter som har kommit hit. till Sverige. Och Den absolut största delen av dem gör ju ingenting. De lever på bidrag. Alltså. Och Om det nu inte går att skicka hem dem, ja då måste vi ju, det är bara ett måste, att vi omedelbart måste sätta dem i sysselsättning. Och de kan vara med och hjälpa till att bygga upp det här Sverige igen, infrastrukturen. Om du tittar på hur det, historiskt, hur det har varit i andra länder. Jag tänker på efter andra världskriget och andra situationer när länder har haft det svårt. Så har satt igång en massa beredskapsarbeten och så att hundratusentals människor i arbete och bygga vägar, och järnvägar, och flygplatser och hamnar. Och allt you name it, va? Och, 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 och ut i skogen och jobba med, med skogsbruk. Och framförallt de har varit inne på det själva att man ska underlätta för de här människorna som kommer ifrån Afrika allt vad det är, att kunna sätta igång ett svenskt jordbruk som man har krossat fullständigt i EUs regi. Det, det finns alltså hur mycket som helst att jobba med konkret. Mm. Och det går att lösa bara man vill. Bara man vill ja. Hur, hur, hur tänker du det här med att flytta ut departement och myndigheter från Stockholm? Mm. Ska man sprida dem i hela landet? Ja och... absolut. Mm. absolut ja. Det finns ingen som helst anledning, det, det, det är av bekvämlighetsskäl och, och, och Kanske någon säger av praktiska skäl, för att man ska kunna mötas och diskutera med varandra och så vidare. Men idag kan man eh, diskutera och mötas på internet med, med, med här, eh, de här Skype-möten och allt annat. Så Så behöver man inte träffas av den anledningen. Den tiden är, är, är försvunnen. Anledningen till att jag vill att de här, här departementen ska flytta ut från Stockholm, det är att jag är alldeles övertygad om att då får vi helt andra, radikalt andra lösningar på vad vi ska göra i Sverige för att få ett annat land. Alltså. Mm. Sitter man på Sergels torg i Stockholm och tittar på de här människorna som går på Drottninggatan alla bilköer och, och glas och betong runt omkring, en och stress och till förbannelse dygnet runt. Och så ska man försöka skapa någonting då som ska vara bra och som ska gälla för hela Sverige. Då har man den här bilden framför sig. Man ser inte det här landet som, som man ska jobba åt. Alltså måste man ut därifrån och se helt andra saker. Mm. Vad gäller infrastruktur då? Ja, vad, vad ja det är ju så att det här, vi har ju under många årtionden så har vi lagt ner vår järnväg. Och i och med att vi la ner järnvägen så var det dödstöten för landsbygden. Och då började de att söka sig andra vägar och flytta till storstäderna. Det var också en mening bakom det. Allt finns en mening. Det finns ingenting som görs utan att det finns en mening bakom det hela. Man, man, man skulle inte ha kommunikationer, det är inte bara järnvägar, det är bussförbindelser och det är flygförbindelser och man lägger ner, nu börjar man igen återuppbygga vissa av flygplatserna, men man har under lång tid lagt ner lokala flygplatser etc. De ska återuppbyggas. Allt som man har förstört under de här 50 åren ska återuppbyggas. Och sätta de här människorna som går på bidrag, och inte gör ett förbannat dugg. Alltså. De, får inte ut, de ska inte få ut en krona i bidrag med mindre de gör ett hedligt arbete. Alltså. Mm. Och Vill de inte det, Okej, okay, ja, då får ni åka hem. Då får ni åka dit ni kommer ifrån. Men ska ni vara kvar i Sverige, då ska ni arbeta. Och här finns det massor av arbete. Och det finns kroppsarbete. Och sen när det gäller vårt försvar, så är det, ju så här att, det har jag också nämnt i, i den här boken. Att eh, man måste återupprätta allmän värnplikt i Sverige. för att Det är en gammal en känd eh, sanning att när man sätter unga män i värnplikt och där de får lära sig att veta ut och lyda order och göra som man blir tillsagd. Då skapar man män av snorungar alltså, helt enkelt. Alltså. Och Det kan jag säga till hela svenska folket som tittar på det här. att återinföra ja, värnplikten och, och se till så att våra ungar blir det, och det gäller både män och kvinnor nu. Alltså. Vi har ju värnplikt nu. Ja, men, då, ja, men, men det är ju bara utvalda. Menar, det är några tusen som... Jag menar, här ska det handla om hela årskullar som det var när jag gjorde värnplikt. Alltså. Det, det var ett krav att man skulle göra värnplikt. Det, ja, det är nog fler som slipper undan. Det är en och uppgift. att De här ungarna som kommer nu och ska göra värnplikt, de har ju fått lära sig att det är okej okay att slå läraren på käften och komma när man vill. och så vidare. Det är de som skickar in tidningsartiklar och talar om att de har blivit mobbade av befälen och så vidare. Va? Menar, det, hur, vad, vad tror de att vi möter när ryssarna skickar hit sina spetsna trupper? specialutbildade elitsoldater. De åker ju över dem som ångvältar, alltså. Ja, det är en fantastiskt bra skola och en, en, en ledarskapsutbildning ja, där som är ja, ja, ja. väldigt fysisk, bra. Och fysisk träning alltså mm. så det som man eh, får, får, får män av. Det är ju som den här folklivsprofessorn efterlyste. vad va, va fan finns det finska siset om det är någon som slår näven i bordet för någonting. Det här återskapar vi då om vi, om vi återför en allmän obligatorisk värnplikt. Alltså. Ja. Ja. Ja, det, det, det ska bli jättespännande att läsa din bok. Verkligen. Men, eh, och vill jag, bara, jag vill bara tillägga det avslutningsvis att eh, Det jag säger det är i den här boken, vid första ögonkastet, är, Men det här kan man ju inte göra, så här har vi aldrig sagt. Och, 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 och hur, hur kan man tro att det här ska gå att genomföra? Då är, då är det så som jag nämner det i boken också. Att om någon för hundra år sedan sa att vi skulle placera människa på månen så hade den blivit idiotförklarad. Hade vi sen sagt att man ska kunna sitta och prata i en sån här apparat här och se varandra också på flera hundra mils avstånd utan någon tråd emellan ja, då hade de förmodligen funderat på nu måste vi bara spärra in honom. Och Hade vederbörande sen avslutat det hela med att säga att vi kommer kunna flytta kroppsdelar från en människa till en annan som den människan kan leva med, då hade de definitivt spärrat in och kastat nyckeln. Mm. Och Det är väl ungefär där jag är idag dag. Alltså. Mm. Jag skriver i min första bok att jag fick rätt, skriver jag här. och Då kan någon säga, men hur kan du sitta och säga det, att du fick rätt? Ja, därför att jag fick rätt. och Jag ska inte säga att jag har någon speciell gåva att sia om framtiden. Jag är inget medie. Men signalerna var så tydliga, så det gick inte att ta miste på. Gör man på det här viset Ja, då blir det kaos alltså. Ja, du har sett väldigt mycket under dina år. Massor. Jag har suttit på tusentals kommunala och regionala och nationella sammanträden och hört bevekelsegrunder. Vad man säger ja och vad man säger nej. Vi måste få in ett annat tänkande och vi måste, kunna, vi måste skapa möjligheter att få bort de här människorna som sitter och saboterar verksamheten. Man måste ändra förmodligen en del lagar och förordningar och regler som gör att vi lättare kan flytta bort folk som bara sitter och saboterar allting. För det som är resultatet av det vi ser idag, det är ett renodlat arbete av landsförrädare. De är landsförrädare allihop som har skapat det här samhället. Alltså. De har gjort tusen gånger mer skada än de här kända spionerna, Wennerström och värling. Tommy, vad är bästa sättet att skapa opinion, eller bedriva opinionsarbete tror du? Det gör gör som jag gör. Att stå rätt upp för sina åsikter och våga och se folk i ögonen. Att det är så här tycker jag. Och sen få, få hoppas att flera tycker på samma sak. Alltså Inte vara så rädda. Svensken är ju rädd. Hon skiter ju på sig idag på ren svenska. så fort någon säger att du är rasist, Oligist och, och, och terrorist. allt vad man får på sig. Ta det rätt upp och ner och tala om för de här människorna att du vet inte vad du pratar om. Jag pratar... Jag är inte rasist. Jag är Sverigevänlig realist. Just det. det är en skillnad. Ja, ja. En skillnad. Ja. Stort tack Tommy för att du kommer och berättade det här idag om din bok eller dina böcker. Och, eh, lycka till med försäljningen. Jag skulle vilja att du höll upp de andra böckerna. Där ska jag hålla upp den här. Ja, ja det här är som sagt då. Den här boken, det, det var ju startskottet. Där jag då liksom berättar om hur man inom alla områden nationellt, regionalt och lokalt har trasat sönder bevekelsegrunderna för hela den offentliga sektorn i Sverige. Alltså, I alla sammanhang. Det, här, det var det här som liksom skapade den dynga som vi tvingades stå på. Det här, den här boken det handlar ju om att vi har, vi har blivit fråntagna av vår identitet. Vi har blivit rädda för att säga vad vi tycker och, och, och stå för det. Och, och en enda, den enda giltiga identiteten vi har i Sverige idag det är inte att jag heter si eller du heter så. Utan det är bara det här personnumret som har anonymiserat oss som människor. Vi måste ta tillbaka vår identitet och tänka i andra banor. Så det här är lite grann början på det som kommer sen i sista boken här. Och sen det här, subversivt. Subversivt, det handlar ju alltså om att man samhällsomstörtar ett land. Och Det här är ju då alltså hur man har manipulerat och stuperat och indoktrinerat. Det du, du frågades tidigare om det fanns någon agenda Ja, här har du agendan från början till slut. Alltså. Hur djävulsk man har varit i sitt sätt att eh, manipulera oss och, och förstöra vårt tänkande. Och så sista boken här, då lösningen där varenda sak som jag föreslår här går att genomföra. Jag lägger tyngdpunkten på det. Varenda grej jag talar om här går att genomföra. Det handlar bara om en enda sak, vilja. Vilja och mod. Ja, Stort och mod. tack ja. Tommy och jag hoppas att vi ses igen här och ja. får fortsätta den här diskussionen. Ja, på tack sätt. så mycket. Tack. Ja, tack. tack för att ni tittade.